Ja, hej, Ove Svedén heter jag. Jag är flygingenjör. Var i Bryssel i ett par år och såg korruption för första gången och längtade hem till det blåögda Sverige. Och när jag kom hem så konstaterade jag mycket snabbt att det var jag som var blåögd. För att korruption hade nått fram hit också med just det här LVU. Den ena mamman efter den andra ringde och berättade saker för mig som jag trodde inte var sant. I Sverige tar man barn från fungerande familjer och så konstaterar jag med den ekonomiska tilläggsutbildningen jag hade att det är pengar bakom allt. Och då konstaterar jag, ja, så listigt. Så att genom att göra det man säger att man inte gör, att göra det som är barnets bästa, så har man skapat en lönsam kommunal människohandel på en nivå där det inte granskas. För just på kommunala nivån så för man inte journaler, behöver inte föra journaler. Det finns till och med kommuner som slutat att göra journaler för att det är så besvärligt när föräldrarna ringer och vill ha ut dem. Alltså det är satt i system. Och det här flygingenjören kommer in. För är det någonting vi gjorde bra så var det system för att försvara landet. Och här har vi nu, och därmed kan jag granska när system inte fungerar. Och det är vad jag har kommit in som vuxen då. Så att det är en helt annan område. Men där ena säger emot den andra. Och jag kan ta ett exempel. Ni känner till fallet Louise i Växjö. Och där så småningom en uppretad föräldragrupp ville bli av med socialchefen och lyckades. Det som ni inte vet, men som jag vet, är att socialchefen var en misslyckad polischef med en enda uppgift att inte göra någonting åt ärendena som samlades i hans. För de var lönsamma, allihopa. Han blev så småningom avskedad. Var finns han nu? I Falkenberg. Som socialchef? Mm. Oj då. Eller, ja, han gick vidare. Med högre lön. Med högre lön. Avgångsvederlag och allt vad det heter. Så att, och hur känner jag till det här? Jo, jag råkade ha en god vän. Fast pappa var polischef. Som kände till att det här var en misslyckad en polischef som hade fått jobbet som socialchef. Han skulle inte göra någonting för det var så lönsamt. En annan socialchef i Norrland blev avskedad därför att hon hävdade att alla som behövde hjälp fick den hjälp de behövde. Men kommunledningen ville, ja men du kan väl ta in några flera. Ja men det behövs inte, alla får precis vad de behöver. Och till slut blev hon avskedad. Kanske batteriet dör. Och när jag ringde henne och frågade om jag kunde använda namnet. Den kanske har dåligt batteri. Vi var hon så kränkt. Vi kanske måste byta. Bättre batteri. Okej, så kan det vara. Så jag har kommit underfund med att Sverige är världens mest korrupta land. Och det är rakt emot vad myndigheterna framställer sig själva för. Och därmed börjar nu min politiska ambition bli till det som jag fick när jag fick ett andligt uppvaknande som 30-åring och fick reda på vad ska jag göra och sen ska du bli president. Vadå, vad är det här för någonting?
och funderar på, så börjar jag åtminstone fundera, vad skulle en president göra? Jo, som jag till nu ser det, avskeda eller landsförvisa de tre värsta rötäggen i det politiska systemet. För här skyddar man ju alla som gör fel med ett avgångsvederlag. Och därmed så löser sig alla problem utom det som var problemet. Men systemet är så totalt gått i baklås. Vi har gått längre än man gjorde i Sovjet i vår försök att bli ett socialt föregångsland. Ja, det var jag har kommit underfund med efter 21 år. Tack, Gunnar.